PO får på sig micken så tänkte jag bara säga några ord. Jag kommer från Myndigheten för delaktighet och Jonas där nere kommer också från Myndigheten för delaktighet. Så att han kommer att vara med på spåret som har med byggd miljö att göra i eftermiddag. Och jag kommer att vara med på spåret som gäller det digitala på eftermiddagen. En allmän reflektion utifrån vårt perspektiv på det som sades inledningsvis. Jag och Jonas, vi kommer från avdelningen kunskap och riktlinjer. Vi är alltså inte de som talar om att allting går för långsamt och håller på och gnäller om sånt där. Utan vi tittar, vi spänner bågen och vi kollar framåt. Och vi kan ju bara konstatera att nu är det 2 månader kvar på den här strategiperioden. Snart. Det är bara november och december. Vi säger att oktober snart har gått. Noterar att ni kommer jobba på under det strategilösa året. 2 av målen gäller under 2016. Och Riksantikvarieämbetet, de har kopplat sina saker till lagstiftning och annat. Så att det här kommer flytta på. Men Myndigheten för delaktighet. Vi har ju då 3 otroligt intressanta uppdrag med möjlighet att göra skillnad. För första var det ju väldigt spännande att vi fick namnet Myndighet för delaktighet, tycker jag. Eftersom oavsett hur duktiga vi är på tillgänglighet så krävs det lite mer för att människor ska inkluderas. Alltid. I olika sammanhang. Jag tog exemplet igår när jag var med. Jag fick spela in lite där på Bodils och PO-samtal. Att det spelar ingen roll hur bra hörselutrustning man har till exempel. Om man inte vet hur man använder den. Nästa steg när man blir superinkluderad. Det är när man inser att man har jobbat väldigt mycket tillsammans med en person som har hörselnedsättning. Och vad det innebär när man kommer över i den fasen att man tänker inte på det längre. Man bara jobbar med den här hörselutrustningen så blir det ett naturligt inslag. Och så börjar man tänka tillsammans. Det är först då som vi har uppnått inkluderingen och delaktigheten. Ja. Nog om det. Nu får du kanske också säga några inledande ord. Sen ska jag bara säga så här också att det här är första gången som jag och PO föreläste tillsammans. Så det kan vara så här att precis. Så det kan ju vara så att vi kommer att bråka lite med varandra kanske. Nej, vi får se. Vi vet inte. Ja. Men men då vill jag också passa på att hälsa er hjärtligt välkomna hit. Jag heter Pio Hedvall och jobbar, som Stefan sa, som ledare för CERTEC, som är en del av den här institutionen för designvetenskaper. Ni befinner er i huset som heter Ingvar Kamprad Design Center. Och i det finns institutionen för designvetenskaper och CERTEC är en del av det. Vi arbetar med bland annat med rehabiliteringsteknik och design. Så vi närmar oss frågor som delaktighet, tillgänglighet och liknande, funktionshinder och så vidare, utifrån ett design- och ett teknikperspektiv. Och för mig är det här med kulturarv lite nytt. Och det har verkligen hoppat upp på intresseradarn efter att Stefan kontaktade mig för ett halvår sedan någonting och vi började snacka om den här gemensamma dagen. Men samtidigt så knyter det an till någonting som det som intresserar mig allra mest. Och det är design, inte bara som slutlig design, utan design som process. Att designa. Och när man tittar på design som process så blir de långa tidsperspektiven intressanta. Och det är det som knyter ihop det för mig med den här dagen. Till exempel så är det ju intressant att titta lite bakåt i tiden. För att när vi skapar nytt i samhället, när vi designar, så blir det ju lätt att vi bygger in synsätt i det vi gör. Vi bygger in vår tidsanda. Och då är det intressant ibland att titta bakåt i tiden. Så varför inte göra det? Låt oss börja 1933. Världsutställningen i Chicago. Den hade som motto att vetenskapen finner, industrin applicerar, människan anpassar sig. Och det är ju ganska intressant. För sen dess så har vi ju delvis vänt oss helt om. En del av det här finns kvar.
när det gäller stora tillgänglighetsplaner och liknande. Men det första vi gör när vi till exempel får tag i en ny mobiltelefon och liknande, det är ju att vi förväntar oss att tekniken ska kröka sig efter oss. Inte att vi ska kröka oss efter tekniken. Och när i de sammanhang där vi blir utsatta för system eller teknik som där vi bara måste förhålla oss till tekniken, så upplevs det ofta lite frustrerande. Men det första när vi får en ny mobiltelefon, det första vi gör är att se hur kan jag få de ringsignaler jag vill ha, vilka appar jag brukar använda och så vidare. Så vi är mycket mer idag vana vid att tekniken också och designen, att den kröker sig efter oss. Men vi lever i en tid där vi har båda de här två synsätten samtidigt. Jag tänkte börja med en liten personlig historia. Alldeles precis före sommaren så skulle vi på institutionen iväg på en halvdagsutflykt, hela institutionen. Vi skulle åka till Skarhults slott som ligger 1,5 mil härifrån. Där finns en jätteintressant utställning just nu som heter Kvinnors makt genom tiderna. Och när vi kom dit där och jag kom in på borggården, och efter ett litet tag så gick det upp för mig att det syns förhoppningsvis på den här bilden att där är ett antal kvinnoporträtt uppe vid andra våningen på slottet. Hela utställningen var på andra våningen, och för att komma upp dit så var man tvungen att ta en sån här tornspiraltrappa upp. Och det här slottet har inte varit öppet så länge. Det har varit öppet i 1,5-2 år någonting. Men efter ett tag så insåg vi att ja, men det finns inga andra sätt att ta sig in. Det är den där tornspiraltrappan. Så jag fick köra därifrån. Och för mig var det på sätt och vis ingenting konstigt. Och det har blivit ett exempel på hur vi, när vi skapar nytt i samhället, varje gång bygger in tidsandan som råder just då. För mig är det i grund och botten ingenting konstigt att ett slott som är flera hundra år gammalt, att det är mindre tillgängligt än något som vi bygger nytt idag. För tidsandan då var en helt annan än den, så som den ser ut idag. Och det tror jag man behöver ha som lite fond, lite bakgrund när man diskuterar hur kan vi då iscensätta designprocesser för att skapa ett tillgängligare kulturarv. Hur kan vi öppna upp förutsättningar för att människor ska kunna erövra delaktighet. På Certec ser vi inte delaktighet som någonting som man kan ge utifrån. På Certec ser vi delaktighet som någonting som där samhället har en väldigt viktig roll i att skapa förutsättningar för att människor kan skapa sin egen delaktighet. Att människor kan vara delaktiga i de sammanhang de vill. Inte i allt. Jag vill inte vara delaktig i allt. Det tror jag inte någon vill. Men jag vill kunna vara delaktig i det jag vill. Och där blir ju arbetet med bland annat med tillgänglighet väldigt viktigt. Jag har arbetat mycket med tillgänglighet kopplat till kultur på ett annat sätt. Möjligheterna att utöva kultur. Jag har arbetat bland annat med datorspel och tillgänglighet. Och musik och tillgänglighet. Hur kan man, vad behövs, hur kan man göra för att man, alla ska kunna ha möjlighet att spela datorspel. Att utöva musik. Och för mig så har jag fått en slags, vad ska jag säga, en hemmasnickrad definition av hur jag ser på delaktighet. Jag ser på delaktighet som att vara ett jag inuti ett vi. Att vara en datorspelare bland datorspelare. Att vara en musiker bland musiker och så vidare. Och det är ju någonting som vi erövrar över tid. Jag har en bild här där me och we är speglat i vartannat. Och det är återigen, för mig är det en koppling igen till de här lite längre tidsperspektiven. Vad innebär det att växa upp i ett mer öppet och mer tillgängligt samhälle? För som vi ser det så är det me och we står hela tiden i relation till varandra. Det handlar om samhället och individen, men också individen i samhället och samhället i individen. Så det är min ingångsvinkel när det gäller delaktighet. Men sen har vi fått en myndighet för delaktighet, och det är ju rätt så coolt att det inte fick namnet myndighet för tillgänglighet, tycker jag. Jag med. Ja. Jag var rätt ensam om det faktiskt. Men jag vidhåller det. Jag tycker att det var väldigt, väldigt, väldigt bra. Nu kan du byta bild, ja. Perfekt. Och jag nämnde ju inledningsvis att vi är ju de som spänner bågen och så vidare på vår avdelning. Men och så sa jag också att vi hade tre uppdrag.
Jag tror inte att jag hann berätta vilka de uppdragen var. De tre uppdragen är att för det första så ska vi titta på vad ska vi göra nästa strategiperiod. Hur ska den planen, strategin, vad det nu blir, se ut? Det andra är att vi har ett uppdrag att tillsammans med diskrimineringsombudsmannen och barnombudsmannen föra ut FN-konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Apropå FN, ni känner väl alla till att för någon månad sedan så tog FN spjärn och spände sin båge och satte upp nya utvecklingsmål för hela världen. När man tittar på de utvecklingsmålen så kan man för det första se att personer med funktionsnedsättning är mycket, mycket mer närvarande än vad de någonsin har varit. Man kan också se att när man funderar över hållbarhet så är frågor om hur vi jobbar med hur vår miljö runt omkring oss ser ut en tydlig del av det. Det handlar inte bara om ekologi. Det här har fått mig att fundera lite på varför det har funnits en snigel med på alla presentationer kring den funktionshinderspolitiska strategin ända sedan den kom. Det går för långsamt. Och jag tror att vid sidan av att man väldigt sällan reflekterar över de målen som Karin lyfte upp inledningsvis, alltså mångfald som grund, delaktighet, jämlikhet, och vi inte analyserar dem och funderar på hur vi ska göra egentligen för att nå dem, så tror jag att man nu kan säga att vi har varit ganska dåliga på att förstå att det faktiskt handlar om två spår det här, att nå delaktighet. Och nu med utvecklingsmålen i bakgrunden så kan vi säga att de här två spåren är en del av ett större hållbarhetstänkande. Och det ena spåret handlar ju då för det första om att vi ska se till så att alla får en bra hälso- och sjukvård. Och att där behövs ju speciella insatser för speciella människor. Sen så jobbar vi med hjälpmedel. Det intressanta där är att där är ju väldigt många av oss inblandade. Så fort vi kommer i kontakt med sjukvården så får vi ju någon typ av hjälpmedel till oss på något sätt. Sen handlar det om social omsorg. Vissa av oss behöver mer, andra behöver mindre. Men det är ett kommunalt ansvar att fixa det. En av de sakerna som har skett är ju att rättighetsperspektivet har blivit tydligare och tydligare. 1994 så kom det rättighetslagstiftning. Den största diskussionen har handlat om assistansersättning. Idag diskuterar Certec varför finns inte tekniken med i den människonära designen som yttrar sig i personlig assistans. Är det inte dags att börja fundera över de frågorna? Sen handlar det om bostäder. Och där finns ju en fråga där vi kommer på clinch med tillgänglighet lite. Vad är det ena, vad är det andra, vad är hjälpmedel, vad är tillgängligt? Och det är bostadsanpassningsbidrag. Och sen när det gäller jobb. Vad gör vi där? Jag vet inte om ni har läst de här senaste artiklarna om vad som händer på arbetsmarknadsområdet. Fler och fler personer blir kategoriserade med funktionsnedsättning bland arbetslösa. Vad gör vi egentligen? Jag någon gång så funderade, är det verkligen, är det kanske är så att vi funktionsnedsätter folk? Funktionsnedsätter vi folk i onödan kanske? Jag vet inte. Det man inte gör så mycket är att man reflekterar över vad är det som är funktionshindrande. Och det är ju samma sak möjligen inom utbildningsområdet. Och då kommer vi till det andra spåret. Och där mot bakgrund av konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning så menar jag att där kan vi idag tala om tillgänglighetskonceptet. Och det är uppdelat i tre delar. Den första delen handlar om design, innovation och förbättring för allas rätt till det offentliga rummet. Vi kommer senare prata om det universellt utformade. Det andra i konceptet är att tillgänglighet är en specifik rättighet för personer med funktionsnedsättning. Många av oss reflekterade över när konventionen kom. Varför säger man att det inte kommer med några nya rättigheter? Det står ju jättemycket om tillgänglighet.
Och det gäller väl inga andra människor? Jo, det har funnits skrivningar om tillgänglighet, rätten till tillgänglighet i det offentliga rummet. Både i konventionen om ekonomiska, om de medborgerliga och politiska rättigheterna och rasdiskrimineringskonventionen tidigare. Så mot den bakgrunden så är den nya konventionen, den talar om hur vi ska uppnå tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning inom ramen för hela rättighetspaketet som följer av de mänskliga rättigheterna. Och den sista dimensionen, det är, det finns en skamgräns. Det är inte okej att diskriminera människor generellt. Och nu har vi fått i Sverige en lagstiftning som förbjuder det. Så många av er kommer att bli inblandade i. Eftersom en hel del av det som händer i kultur, inom ramen för kultursektorn, är att man levererar tjänster till andra. Nu kan du byta bild. Ja. Och jag lämnar över ordet till dig. Ja. Jag var ju inne tidigare på synsätt och hur jag ser synsätt som särskilt viktiga när det gäller design och designprocesser. Och att vi ibland inte är tillräckligt noggranna med att diskutera synsätt och design. Vad är det egentligen för värderingar vi bygger ny design på? Vad är det för värderingar vi bygger ny teknik på? Vad är det för förväntningar, attityder, normer som vi använder när vi skapar nya delar av samhället eller renoverar ett hus eller vad det nu är, inför ett nytt informationssystem eller vad vi gör för någonting. Det nya med nya vid det här laget, men det intressanta med mångfald som grund, det är ju att det är ju en annan startpunkt än i att se vissa människor som avvikande från någon slags norm eller normalitet. Det är en utgångspunkt som utgår från att alla människor är olika. Och hur kan vi då, nu börjar vi närma oss det här med det universellt utformade som vi kommer att prata mer och mer om, Hans och jag. Hur kan vi designa produkter, varor och tjänster som redan från början inkluderar så många som möjligt utan att vi efteråt behöver upptäcka att vi behöver lappa och fixa för det funkar inte för, av det ena eller andra aspekten. Hur kan vi arbeta med inkluderande design? Och då är det två attityder bland annat som man kan se i det. Och det ena är ju att då finns det inte längre några genomsnittliga människor. Det finns inga normalanvändare. Utan utifrån ett inkluderande perspektiv så blir ju en mångfald det normala. Ni ser att jag har satt normala inom sån här luft, citattecken. För norm och normalitet, det är ju en separat diskussion. Men att se mångfald som det som är utgångspunkten, det innebär ju att man väger in att alla människor är olika. Att människor varierar när det gäller syn och hörsel, taktila sinnen och känsel, hur snabba och starka vi är, hur långa vi är, hur långt vi kan räcka. Om vi är vänster eller högerhänta, om vi är introverta eller extroverta, om vi blir trötta snabbt eller om vi är mer uthålliga, när på dygnet vi blir trötta. Känslighet för ljus, ljud och lukt, koncentrationsförmåga, massor, det går att göra en jättelång lista. Men en annan aspekt är ju också att förmågor dessutom är tidsberoende, när i livet vi befinner oss. Vilken fas i livet vi är i och vilken tid på dygnet vi är, om en morgonmänniska eller kvällsmänniska är, vilken tid på året det är, men också såklart vilken miljö man befinner sig i. Hans, du har jobbat mycket med design för alla och universal design under många år. Och du kan väl berätta lite grann om nästa bild. Jag klickar nu bara en gång först. Ja, jag har klickat en gång. Ja, just det, så är jag. Ja. För det är ju så kul, nu ser ni rubriken där högst upp och det där är ju väldigt, väldigt svårt att bevisa. Och ska vi göra det generellt? Men det är väldigt roligt när Sveriges kommuner och landsting gör det. Är det någon från Sveriges kommuner och landsting här? Nej. Är det någon som har haft med Sveriges kommuner och landsting att göra? Ja. Nu säger vi inget mer om det. I alla fall så har de tagit fram en skrift och i den här skriften så finns, nu kan jag klicka, så skriver de så här.
Omsättningen tredubblades. Ägarna till skärgårdsbåten MS Vättervik i Askersund valde att tillgänglighetsanpassa sin båt för 200 000 kronor 2006. Därefter har omsättningen ökat från 600 000 kronor till närmare 2 miljoner kronor. Och vad, Per-Anders, hände med museishoppen på Läckö slott när man flyttade ner den en trappa? Hur många procent ökade omsättningen med? Historierna varierar. I de dokument vi har tagit fram tidigare i vår gemensamma kampanj, som Per-Anders var lite inblandad i den, och en utav som vi höll för, för 10 år sedan, och ungefär, är det så länge sedan? Ja, värdig entré. Om ni inte har följt det arbetet och läst den broschyren, så rekommenderar jag, eller boken, vad ska vi kalla det? Bok, webbplats, filmer, det finns ett helt koncept kring värdig entré. Gör det. Otroligt intressant. Prata, där har vi en av de få dokumenterade processer där man har tänkt, skulle jag vilja påstå, rätt från början. Men 500% är den siffra vi brukar använda. Men å andra sidan, det var ju ganska låg omsättning. Så det behövdes inte så mycket nominellt. Ja. Sen, jag vet att Mikael Valdén har ni alla träffat. Eller många av er i alla fall. Han brukar ha en bild mot slutet där han brukar ha Leo Messi med. Och sen så brukar han säga då att ett måste för 10% av befolkningen, ett klart behov för 40%, men det är bekvämt för alla, alla vinner på det. Det här kommer faktiskt ifrån ett arbete som grundlades när Paralympics ägde rum i Barcelona. Då väcktes de här tankarna kring hur ska vi kunna göra för att anpassa eller bygga hela samhället för alla människor. Och i en studie man gjorde där efteråt så var det här resultatet bland respondenterna man frågade där. Vad tycker ni? Jo, så här tycker vi. Mm. Vi tänkte knyta på ytterligare en liten tråd här nu. För ni har ju verkligen på Myndigheten för delaktighet blivit serverade en riktig räkmacka, tycker jag. Både med det namn ni har fått och att vi också i Sverige har fått en konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättningar. Som i väldigt stor del handlar om delaktighet. Och rätten till tillgänglighet som en förutsättning för delaktighet. Och konventionen har ju nu funnits i 7-8 år i Sverige. Det var 7-8 år sedan Sverige skrev under den. Och i den så är det ju ganska absolut utgångspunkt att alla ska fullt ut åtnjuta alla mänskliga rättigheter och grundläggande friheter. Och det är ju, jag tycker det är en fantastisk designutmaning. Och jag tycker det är en väldigt bra fond för den här dagen också. Verkligen. Men i konventionen, och det som knyter an till det här med det universellt utformade, är att i konventionen så lyfts det universellt utformade fram som en av huvudstrategierna för hur vi kan bygga ett samhälle för alla. Så det, och med det universellt utformade så står det då i konventionen så här. Vad betyder det då? Ja, det betyder sådan utformning av produkter, miljöer, program och tjänster att de ska kunna användas av alla i största möjliga utsträckning utan behov av anpassning eller specialutformning. Ett jag inuti ett vi. Ja. För mig så handlar det universellt utformade i väldigt hög grad om på någon slags översta nivå. Det ställer frågan, hur kan vi skapa en framtid som inkluderar människor av alla åldrar och förmågor? Eller kanske ännu mer ytterst så handlar det universellt utformade om hur vi vill leva tillsammans. Det är ett slags, vi är varandras förutsättningar för delaktighet. Och du vill alltså inte ha gubbar som står innanför en hög tröskel och säger, tar du sats så kommer du igenom. Nej, det vill vi inte gärna ha. Det jag också tycker är intressant som talar för det här med att arbeta med det universellt utformade utöver det som läggs fast i konventionen.
det är att inom det universellt utformade så har fokus på process också blivit större och större. Från att ha börjat för 35 år sedan ungefär i Nordamerika och sen spritt sig över hela världen med ett ganska stort produktfokus, så har det blivit tydligare och tydligare också med ett processfokus för universell design. Jag tänkte läsa upp ett annat citat som kom 2012. Edward Steinfeld var en av dem som var med och grundade universell design, kan man säga. Så därför är det lite extra intressant att se vad skriver han tillsammans med en av sina doktorander 2012. Hur han skriver att universell design är en process som möjliggör och skapar egenmakt för en mångfaldig population genom att öka mänskligt performance, jag provar att översätta direkt av mänskligt performance, hälsa och väl, ja, även wellness går inte att översätta rakt av. Nej, det är därför vi har satt den på engelska. Ja. Jag tar andra halvan på engelska. Improving human performance, health, wellness and social participation. Det kommer faktiskt en avslutning sen också där vi har tagit med en sak som inte heller går att översätta till engelska. Mm. Vi kommer dit. Ja. Det här är fyra bitar som handlar om anledningarna till att jobba med enkelt avhjälpta hinder bland annat. Hälsa, wellness och så vidare. Delaktighet. Hans? Ja, det som händer och det jag tycker den här dagen är ett väldigt tydligt exempel på, det är att det är väldigt svårt, eller det är inte lätt att längre skilja ut saker i olika stuprör längre. Byggd miljö här, IT här, tjänster där och så vidare. Ofta är det i mellanrummen mellan alla de här sakerna som vi behöver göra saker. Ställa nya krav och börja med det. Från början så hade PC, eller vad säger jag, PO, PC, PO här lagt upp de sju principerna som finns för universal design. Men då sa jag så här att de har ju fått så väldigt mycket kritik för att IT-perspektivet inte var med. Ska vi inte göra någonting nu istället? Nu lägger vi upp de här 10 rubrikerna för tillgänglighetsmål som finns i den guide som nyligen har tagits fram av standardiseringsorganisationerna, som egentligen riktar sig till andra standardiserare för hur man ska få in tillgänglighetskrav i alla standarder. För de är, där ingår det, när ni ser i parentesen där, jag ska dra igenom det här, alltså det gäller ju att sätta upp mål för, man kan ta det här i sin egen designprincip också egentligen, i sin egen, vad man håller på med som mål i sin designprocess. Vi måste titta på breda spektrum av användare, vi måste fundera över användarnas förväntningar, vi måste ha stöd för individualisering och där kommer vi in på den här principen om flexibilitet också, även om det inte är riktigt samma sak, men vi måste också ha utrymme för åtkomst, alltså det oberoende av storlek och hur man rör sig och så vidare. Vi måste ha perceptuellt tillgänglig information, det vill säga man måste kunna ta in informationen på olika sätt. Det måste vara begripligt, det måste vara kontrollerbart. Det ska inte vara så att när jag går in på en webbsida så plötsligt börjar den rassla iväg och spela filmer och så vidare. Det funkar inte. Och det ska vara användbart. Det här är väl lite fågeln, vad ska vi säga, katten bland hermelinen här, för det är lite. Men vad som avses med det är att det ska fungera helt enkelt utifrån alla de olika perspektiven när man vill genomföra det man har föresatt sig göra med de artefakter eller miljöer och omgivningar, tjänster man håller på med. Och det ska finnas tolerans mot misstag. Och sist men inte minst, det här ska skapa förutsättningar för en likvärdig användning. Det vill säga att människor ska inte diskrimineras. Yep. Och då blir det tydligt. Det som tyvärr ibland är otydligt fortfarande. Det här med tillgänglighet och att sträva mot universellt utformade. Det handlar inte bara om dörrbrädder och trösklar. Särskilt inte om man vill lägga till aspekten hur man gör människor delaktiga och hur vi jobbar inkluderande i alla våra processer. Nu kan vi byta bild igen. Och kraven hårdnar.
alla ska kunna vara delaktiga. Och nu repeterar vi lite. Byt bild igen. Tillgänglighet enligt konventionen som vi här förkortar CRPD, Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Det var inte det där på engelska jag menade, det kommer mera. Och bara repetitionsvis, tillgänglighet är en rättighet i sig. Tillgänglighet är en förutsättning för att personer med funktionsnedsättning ska kunna åtnyttja sina mänskliga fria rättigheter på jämlika villkor, fullt delaktiga i samhället. Tillgänglighetskonceptet är uppdelat i tre delar. Det ska finnas gradvis och systematiskt, det som finns ska gradvis och systematiskt förbättras mot målet full tillgänglighet. Det nya som skapas av människor för människor ska utvecklas med en strävan för universellt utformade. Förbudet mot diskriminering ska upprätthållas. Byt bild. Om vi då ger oss på att sammanfatta det här då. Tryck en gång. Bra. Basen för det här är ju då skäliga åtgärder. Det ligger i artikel 5 i konventionen. Och det jag försöker sammanfatta nu, det är den allmänna kommentar som FN har gett ut om tillgänglighet. Den kommer snart finnas översatt till svenska och vara en del utav det här uppdraget om konventionen som jag berättade om förut. Ja, tillgänglighet. Artikel 9, bra. Det är ju en tillgänglighet i sig. Det som är intressant är, det står så här i konventionen, eller i den här allmänna kommentaren. Det är inte okej att anföra budgetskäl för att inte systematiskt förbättra tillgängligheten. Det är inte okej för en stat att anföra budgetskäl för att inte göra det. Ja. De här två artiklarna riktas ju då mot individ och grupp. Igen. Men så finns det också ett för alla perspektiv. Och i de kommentarer eller i de artiklarna som är artikel 1, 2, 3 och 4 så pratar vi om staternas eller statsmakternas åtaganden. Vad behöver vi göra för att artikel 5 till 30 ska upprätthållas? Artikel 30, vad handlar den om? Bra. Och där står bland annat om det universellt utformade, att det ska ligga som fond för ny lagstiftning, att det ska ligga som fond för forskning och så vidare och så vidare. Och att tillgänglighet är ett perspektiv som ska genomsyra hela konventionen, att personer med funktionsnedsättning är en del av den mänskliga mångfalden och så vidare och så vidare. Och sen står det på två ställen att tillgänglighet är en del av hållbarhetsagendan. Och då så, jag tycker igen. Då sätter vi in det här i perspektivet. Det här handlar om kvalitet och innovation. Och det är alla människor med hens olikheter som är fokus för detta tankesätt. På det sättet så lyfter vi upp jorden, inte bara spännebågen. Och så skapar vi delaktighet för alla. Och sen då? Nu kommer vi in där på det där med design. Ni ser att det står good design enables. Men sen under syns det inte lika bra. Där det står good bad design disables. Och sen sista bilden. Ja, efter det här råder det ingen tvekan om att mångfald är det nya normala. Eller hur?